alla gamla jeans bär på en berättelse. Och det är just de här berättelserna som fångar mig. När jag precis har köpt ett objekt så står jag och kommer till posten snart. Man vet ju vad man ska få, man vet ju vad som är i paketet. Men den här väntan, man vill ju ha det nu.